Okej, okay, sådär. Nu är sånt målvakt påkörd. Mm. Märkbart skadad. Det är tyst. Nu klipper vi hit. De får återkomma till USAs målvakt hur det är med honom. Nu i en minut i studion så sitter de och snackar om typ Rysslands mål och powerplay. Jag fortsätter här bara. Nu ligger alltså fortfarande, så vitt vi vet, Ryssland, USAs målvakt, stilla, håller sig för huvudet och fått en rejäl påkörning. Alltså fått ett ben i ansiktet. Vi kommer snart klippa tillbaka och se hur du är med honom. Nu har det snart gått en minut för att börja klippet. Jag tajmade och det tog en minut innan de klippte tillbaka till Lasse och dem. Ja, onödig krosscheck. Ja, visst. Det är det kanske. Nu, kolla. Han är alltså fortfarande groggy. Nu har det alltså gått. Ja. Ja. Alltså, det är så jävla skamfullt. Alltså, det, jag fattar inte. Vad händer med sportsmanship? Alltså, det är typ samma sak som att när Markström var i 2012, vad fan det blev, påkörd av Kanada. Nej, men då går man till en reklam eller sätter sig i studion och snackar om något helt annat. Kolla här nu. Det är liksom inte lite, alltså det är liksom inget lite som händer liksom. Han är fortfarande grogg. Det har alltså gått 2 minuter nu lite sen blir påkörd. Det är liksom, jag tycker det är så jävla dåligt alltså. Jag skäms, jag mår dåligt över att liksom vi sänder det här. Alltså, visst, man kanske inte är alltid superhockeyfan av liksom Ryssland och Kanada och USA. Man vill alltid att Sverige ska vinna, liksom, man håller på Sverige. Men vad fan, kom igen, visa lite jävla medkänsla. Jag tycker det är dålig stil, ursäkta mig, jag är riktigt upprörd. Alltså, men jag tycker de verkligen inte gör något bra ifrån sig. Alltså, jag tycker det verkligen... Alltså det är ju en rejäl jävla påkörning, liksom. Kolla nu. Man märker det uppenbart. Det ser riktigt läskigt ut. Och då väljer man att klippa bort från det. Jag tycker det är en riktigt dålig stil. Ursäkta mig, men jag tycker det är en riktigt jävla dålig stil. Alltså.